Dynasty 45 år. Kiss ut på turné igen. Bruce Kulick kommer till Europa. Magic-boken, kommer den någonsin? Och Ace Frehley får skönhetsbehandling. Allt om Kiss i Bandjournalen. Äntligen är Bandjournalen tillbaka. Jag vet att det är många som har längtat länge och mycket och hoppats. En av de som har längtat länge och mycket, det är min partner i crime, Marco Rovinen. Visst är det så, Marco? Visst har du väntat? Ja, jag har undrat vart det här försvann och jag var lite orolig att Bandjournalen skulle hamna i Bernts garderober där Bernt på söndagar och Bernt telefonsvarare och Bernt själv har hamnat. Så tänkte jag, nu håller Bandjournalen på att hamna där också. Och då tänkte jag, nej, nu gräver vi fram honom. Och så har jag tvingat dig på det här lite och sagt bara så här, vi har en tid, var där och alltihopa, punkt slut. Och du har ojat det lite, men du har kommit med en jävla nyhetslista helt plötsligt. Och det är kanske inte så konstigt, för det var ju i januari du snackade sist om nyheterna. Men de nyheterna som vi ska gå igenom idag, de är inte från januari. För att vi har gått igenom ganska mycket av de här nyheterna i de veckopoddar eller veckovloggar som vi har gjort. Vi har till exempel pratat om Ace Frehleys plattor, hur många färger det nu än finns. Vi har recenserat den också. Jajamän. Och vi har gett oss på. Den fick väl rätt så högt betyg utav oss. Ja, jag var nöjd. Du var nöjd. Och sen var det några som sa att det där är inte en Ace Frehley-skiva. Det får ju stå för dem. Ja, de har inte varit i studio, så de vet inte vilka knappar Ace tryckte på och vilken sträng han spelade på överhuvudtaget. Så att vi ska inte ta ifrån honom äran där. Nej. Han har fullt upp och det finns det är som han säger, don't be afraid, Ace is here. Det är bara det. Den är så skön, det ska man nästan trycka på. Don't be afraid, Ace is here. Det tycker jag är så skönt. Ja, jag har ju hört också, och det har vi faktiskt inte som en nyhet, för jag vet inte ens om jag duschar upp det. Men sitter inte du i din ensamhet och gör fantastiska t-shirts också? Har jag sett. Jo, vi har ju våra vanliga t-shirtar i vår shop. Och de flesta våra lyssnare och tittare kanske tycker att de är lite dyra. Men nu är det så här att det är svårt att få någon och trycka till ett vettigt pris. Jag har försökt och till slut så fick inte jag någon respons, och då gjorde jag den här lösningen då. Och då finns de där att köpa. Jag kan designa vissa grejer. Men jag kan inte designa lite så här när designen är på gränsen till någonting. När man inte vet riktigt vem. Det får inte vara Kiss, det kan inte vara någon Kiss-logg eller något sånt där, för då är vi och trampar på någonting farligt, om man säger då så. Kommer svenskarna ta oss istället. Ja, det är inte svenskar, för det blir mothugg direkt från t-shirt-gubben där. Nej, den här lägger vi i reserven. Jag kan beställa en promomaterial till mig själv, men ingenting mer. Och det är inte det som är syftet. Så att, och då har jag lyckats äntligen efter mycket om och men att hitta en obskyr källa för det, som hjälper mig att göra de här lite t-shirtarna som kommer vara limiterade. Och de kommer jag bara lägga på Anchor-gruppen. Och det finns en t-shirt där, och det går, när den här sändningen är, då är den t-shirten förbrukad. Då finns inte. Nej, och den kommer inte tryckas. Så alla de här plaggen som jag lägger på Anchor kommer vara limiterade. Så det blir en sån här samlargrej. Vi gör som Kiss, vi hittar på samlargrejer. Och väldigt, väldigt, väldigt korta serier. För i grund och botten så handlar ju allting om att vi gör ju de här poddarna och vloggarna. Och det finns ju en kostnad med dem. Inte för att vi tjänar några pengar, men det är ju trevligt att slippa betala. Jag har ju lagt, om jag säger så här, jag har ju lagt från min egen ficka rätt så mycket pengar på köpt mikrofoner. Det har du också gjort. Jajamän. Och vi betalar en domänavgift eller en serveravgift för alla avsnitt som ligger där. Och Podbean som vi ligger hos, de har en bra kostnad och vi har rätt så många avsnitt där.
YouTube kostar ingenting och det förstår jag inte riktigt varför det inte kostar, för att där lägger vi upp gigantiska filer i en mapp på 40 gigabyte jämfört med de som ligger på Podbean. De är ju inte alls på sådana, de kan vara på 200 megabyte eller något sånt, eller 500 megabyte, så det är ju jättestor skillnad på det. Och där ligger de och de distribueras, det heter podddistributör då. De distribueras till alla de här källorna som du hittar på Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, men de lägger ner sitt verksamhet, de kommer inte ha någon podcast, de ska satsa på YouTube Podcast som det heter nu för tiden. Och där kan jag kortfattat säga att det är därför det ligger en fil för YouTube med bara ljud, för den ligger egentligen till YouTube Podcast. För det står podcast efter den. Och alla våra ljudgrejer, de ligger sorterade i podcastfiltret då. För de som använder premiumtjänsten och vill lyssna utan bild, då kan du ha på mobilen och lyssna och det finns ingen bild. Och den blir som Spotify eller vilket som helst. Men annars är det videotjänsten som finns på YouTube då. Men för att återgå till t-shirtarna, så är de ju för att få in pengar till domänavgifter. Och det ska täckas att vi inte behöver lägga. Och om det blir över pengar, och det hoppas jag, det är för att vi ska kunna köpa olika saker som jag har planerat in, men jag kanske inte vill lägga från min egen ficka, en bättre kamera när vi ska göra reportage och sånt här. Och samtidigt kunna göra vissa drömmar att åka iväg och bekosta och göra reportage på lite olika ställen i Sverige och sånt där. Men det kostar och det får inte vara för mycket. Vi har inga sponsorer eller något sånt där. Nej. Så att den som hjälper till oss med t-shirtar, det är en utav sponsorerna som hjälper oss på det. Och jag pratade här sist att reaktionen på vanliga Let Me Know t-shirts, det kommer kanske tryckas lite speciellt och jag kommer sälja att man kan hämta i butiken i sådana fall. Och då skriver jag på NK när det kommer en liten batch i sådana fall. Om man är rädd för att beställa på den här sidan som jag har lagt upp, som är som en shop. Men jag har lagt där att alla produkter ska vara i EU så att man slipper tull och alltihopa. Precis, och att de kostar det ska vara smidigt. Ja, det ska vara smidigt. Och att det kostar lite, det är för att det ska komma en sponsringspeng. För de tar ju betalt för sitt jobb och så kommer en liten sponsring. Så att allt som kommer är jättetacksamt och så. Och så är det limiterat. Och så kan det vara... Nej, de som är på själva den här shoppen är inte limiterade. Nej, men de limiterade, de är verkligen limiterade. Ja, de är limiterade, för jag tänker inte använda om en design som jag har gjort. Den är förbrukad och då får den ligga där om den inte blir att det blir som Kiss säger så här, ja det var så stor efterfrågan och så gör vi så att, eller som i modellbranschen, kinesisk limitering, att efterfrågan var så stor så att vi var tvungna att göra fler. Men tanken är inte det, och den här första batchen ligger väl på, som ligger på Anko, jag tror att det är 20 t-shirtar som kommer gå omkring. Med den här speciella häftiga bilden från 74 som Jean blundar men jag la in ögon på den. Och det har jag gått ut och sagt faktiskt, att jag har gjort det för att jag tyckte bilden var så läcker och jag hittade på ögon från, det är Jeans egna ögon som jag tagit från en annan bild i rätt vinkel och sen modifierat in där. Och det var jävligt snyggt. Ja. I samma serie dessutom. Så att det var samma serie. Jag tyckte bilden var så jäkla läcker. Och det har ju kommit ut mycket bilder från den där, och det är ju väldigt mycket dystra. Jag vet inte om du kommer ta upp den på nyheter, men det är väldigt mycket dystra nyheter om det där med bilderna där. Ja, och det finns ju ett skäl till varför de här bilderna verkar finnas överallt. Ja, och det kommer du nog ta upp i nyheterna, misstänker jag nu. Så att jag lämnar ordet till dig nu. Nu har vi gjort reklam för oss själva och alltihopa. Och idag, jag kan ju visa att jag har en klassiker på mig idag. Se vad som står där. Oj då. Det där är från 1900. Är det den från 1976? Nej, men ser du inte vad som står där? Kiss Nerds in Sweden. Ja, det ser jag. Men den påminner väldigt mycket. Bilden är från 76 och sen är modifierad. Alltså det är Sverige som ligger vågrätt. Ja. Och så tittar de ut där. Och det här var en av de första design jag gjorde faktiskt i Kiss Nerds. Och det här var ett huvud på på Facebook-sidan. Ja, precis. Ja. Kul. Och sen gjorde Tony Åkerman t-shirts. Det kanske går några stycken omkring med den här klassiska t-shirten. Och det var ju från Johan Wallins tid.
Så att en shoutout till Johan Wallin som startade den här gruppen faktiskt. Så att det får vi inte glömma. Han är inte med själv, han kanske är med i gruppen i bakgrunden, men han är inte aktiv och sånt där i den gruppen. Men det var han som startade den. Ja. Själv har jag en äkta, både äkta och fake så här svart merch. Du ser kanske vad jag har, men... Jag ser att det är Paul Stanley. Den där gillar du väldigt mycket, Bernt. Den här har varit med i många poddar. Ja, du tycker om den där t-shirten. Så att det där är en shoutout till T-shirt by Mail som har den t-shirten då. Så att vill ni stötta T-shirt by Mail så ska ni handla den hos honom. Och den är snygg och den är officiell. Paul Stanley har godkänt den. Visst är det spännande? Vi har dragit den historien. Och det är konstigt att han inte gjorde t-shirten från början. Han har ju köpt den då, loggan. Så kan det bli ibland. Han hade inte rätt connection, eller så hade han inte det här drivet som Johnny Fredriksson har. Han är göteborgare, så han har ett driv. Och han kommer ju gästa troligtvis till hösten, tror jag. Det kommer komma podd med han och Niklas när de ska berätta de här rökiga historierna. Vad händer bak i bussen? Men det återkommer vi till. Ja, för 17. Ordet är ditt nu. Tack. En tredje gång här som jag försöker ge ordet till, eller andra gången. Så ut och kör nu, Bernt. Innan vi drar igång med nyheterna, jag vill bara påminna om två saker. Dels ni som tittar och inte bara lyssnar. Alltså ni som lyssnar på podden, ni kommer missa en grej. Därför att vi har sedan en tid tillbaka textat alla avsnitt utav Let Me Know-podden på YouTube. Och det är textat inte bara på svenska för de som vi som har blivit till oss och kanske inte hör så bra längre, för jag har varit på för många rockkonserter. Men det finns även ett antal olika språk. Och jag hintade Julian Gill häromveckan om att jag vet att du lyssnar. Jaha, du vill verkligen... Försöker du komma in i deras program igen här nu? Nej! Inte den dörren stängd efter den här skandalsvensken var där och härjade sist. Inte den dörren stängd där när jag vet ingenting om vad du pratar om överhuvudtaget. Ja, du säger mycket konstiga saker där ibland. Och sånt här, så att det... Du anar inte... Men jag ska säga, du säger att det är textning, det är egentligen heter transkribering. Och det är det att AI försöker tolka det vi säger. Och då kan det bli, istället för gena. Och då tycker vi här i Sverige att det är jätteroligt. I alla fall min generation och din generation. För då tänker vi på gena och drutten. Jajamän. Och är drutten, är det Paul Stanley då? Jag trodde det var Gina Davis, men det är ju en annan historia till en annan podd. Ska vi se vad farbror har i nyhetsgarderoben? Säger hej och välkommen till Bernt-journalen. Och då är det nämligen som så här att det som jag kommer på nu sista tiden, det är att om man vill veta hemligheter om Kiss, då ska man prata med Tommy Thayer. Och speciellt när Tommy Thayer blir intervjuad av utländska reportrar, för då tänker han kanske så här, det där får ingen annan reda på. Så att det dök upp en intervju för inte så länge sedan när han är ute och golfar, och så kommer det en journalist från Ungern som ställer den här frågan. When is the next Kiss concert? Well, we coming to ring in Europe again? No plans right now. We finish our end of the road world tour in December, and right now we're kind of on hold for touring, but we are working on a lot of new exciting projects right now, including a Kiss Avatar show, which is going to be over the top, but that's what we're doing now. So stay tuned because there's going to be some cool stuff coming along. Och visst är det spännande att Tommy i den här intervjun faktiskt antyder att dörren till turnerandet inte är stängd. Eller var det Freudens slip? Det där får vi då kanske inte reda på förrän 2027. Ja, men turnerandet är väl slut med smink i alla fall. Det är det här som är så spännande. Jaha, du vill glänta på det där. Du tycker att det är så spännande så att du vill glänta. Jag har stängt det där skåpet för länge sedan. Men är det någon som är den innersta kretsen som gläntar på dörren, då måste vi ju rapportera det. Det är ju inte svårare än så. Okay. I en annan intervju, annan välgörenhetstillställning,
så berättade Tommy Thayer om framtidsplanerna med Kiss-avatarerna. Oj. Och det här är lite grann som att lyssna på Björn Ulvaeus när han pratar. Tommy sa i alla fall som så här att det pågår förhandlingar om var Kiss-avatarerna ska presenteras någonstans. Och bland de platser som nämns är New York, Singapore, Dubai, London och såklart Las Vegas. Och det tycker Tommy är det absolut allra bästa alternativet. Inte bara för att han bor där, utan för att han tror att det kan vara ett bra sätt att kunna samla väldigt många besökare som vill titta på Kiss-avatarer. Så att det är vad som finns. Men är det där? Nej, det är inte där den här svärden finns, va? Jo, de har en svärd där i Las Vegas. Där har YouTube Är det där spelat den finns? med flera. Är det där svärden finns? Ja. Okej. Där skulle det kunna vara väldigt mäktigt, men samtidigt så skulle det kunna vara skräckinjagande om du har plötsligt en dreglande jean på. Ja. Men det ingår. Det ingår, okej. Jajamän. Nej, men London fanns i tapeten, det är ju perfekt för oss egentligen att London är, för att då blir det lite närmare. Vill du åka till Dubai och titta på Kiss för evigt? Ja, det kanske skulle vara spännande att åka till Dubai, men jag är inte så här jättebra på att sponsra länder som inte följer demokratiska regler och sånt här, och skiljer på ditt och datt och tycker att vissa har ingen yttrandefrihet och så vidare. Medan de som har mycket pengar i plånboken har väldigt mycket yttrandefrihet. Så att jag är inte för sådana länder, och jag har faktiskt lyckats bojkotta hela mitt liv. Det är bra det. Hittills sådana länder. Fortsätt med det, Marco. Ska vi gå tillbaka i tiden, 45 år? Ja. 1979 så kom den platta som heter Dynasty. Och jag vet att du och jag var ute i Stockholm för ett år sedan och sniffade efter spåren utav Dynasty, nämligen på Vasagatan i Stockholm. Här året 1979 när vi står här utanför. Och om 5 minuter så kommer budbilen med 2 kartonger med av skivan Dynasty, som Wolfies är först. Var vi inte överens om att det var Dynasty? Dynasty. Nej, varför är det Dynasty? Dynasty var det. Ja. Och, här köpte jag har inte köpt någonting här på Wolfies, så nu står det ju salladsbar där. Nej, inte här. Inte i mitt... där. Ja, där. Nej, det står det inte. Det står Wolfies Impossible Records. Okej. Wolfies där. Och där, på Wolfies Impossible Records så köpte jag den i alla fall. Men nu är det ju folk som är lite så här sena på pucken, eftersom på Kiss Online så har man nu gett ut den här skivan på nytt i en intressant paketering, limiterad. The Return of Kiss. Och det sa bara tjoff, så var det slut. Så är de slut redan? Jajamän. Men hur hög var limiteringen då? Var det 500 ex igen? Det har jag inte satt mig in i, för jag konstaterade när jag ville ha mina grejer att det kunde jag ju glömma. Ja, så du var intresserad att skaffa dig en sån? Ja, men lite då. Lite grann. Jaha, okej. Men nej, så att nu kan man gå till den här lilla checka-sajten som man säljer begagnat på i USA, Blocket eller vad de heter, eBay heter de där. Ja. Men då blir det ju helt andra priser, då får du lägga på sätt en nolla efter de priserna. Vad kostade de i ordinarie pris först då? Du kunde ju få ett kit där med en baseballtröja och en bildskiva och lite annat gött för $100. Men nu får det var den här skräckinjagande målningen på ryggen. Ja, just det, de hade tecknat de här bilderna. Ja, men nu kan du få 1000. Man skulle kunna göra någonting roligare med den där skräckinjagande målningen. Det skulle kunna göras en roligare idé. Jag tyckte det fanns någonting häftigt där, men
Det vet man aldrig vad som händer. Ja, det känns ju att som personer som du och även, det var en tjej som bodde i New York som vi hade kontakt med. Ja, just det. Hon, ja. Ja, båda ni gör ju fantastiska designer. Jag menar, man borde ju släppa lös er två istället för de här tramsbyxorna som gör tröjorna nu åt Kiss. Ja, men de har ju i alla fall. De har ju någon byrå, Pop-House har väl sin egen byrå sen till slut där. Så att jag vet inte vem som gör skivorna och hur det ser ut, därför att det är nog olika bolag som gör alla de olika sakerna. Men jag tycker om att du det har varit lite förvånande, det är den här att det var en baseballgrej. Hur ofta går man med en sån? Det enda jag känner till i Sverige, det är väl han filmrecensent som brukar vara på TV4 Nyhetsmorgon. Ronny Svensson eller? Ja, Ronny Svensson. Han är väl den enda som har bowling-t-shirts och baseball-skjortor på sig. Bowlingskjortor och baseballskjortor. Någon annan har jag aldrig sett ha det riktigt i Sverige. Nej. Honom kan man ju se live. Det finns 2 stycken skivbörsar i Solna. De ligger typ vägg i vägg nästan. Ja, just det. Det är det som de ligger vägg i vägg där. Ja, och går du dit på en torsdag, då kan du träffa Ronny Svensson. Då har han varit och sorterat bland skivorna, kanske stoppat ner några av sina och sen har han säkert hittat någonting gött som han tagit med sig hem. Men vill man träffa Ronny Svensson och prata Kiss eller Queen eller vad det den kan ena vara. där på Råsundavägen är otroligt fin skivbörs. Väldigt fint sortiment. För jag var där med Clifford, han försökte dra in mig i det träsket igen där och så frågade han hela tiden efter vi besökte varje. Känner du något nu? Nej. Känner du något nu? Nej. Håll i den här. Ja, han gav upp till sig. Jag tittade ju mer på hur de såg ut och den i Råsunda var väldigt fin och sen var det en mer klassisk kryp in på, som finns på 80-talet, den andra då, så det är som ett hål i väggen och så går man rakt in och så är det en gammal kassaapparat och en äldre man som står där vid en brun desk och väggarna var väl bruna också. Ja. Det finns en tredje som ligger uppe vid det man kallar för Näckrosen, men det är inte vägg i vägg. Det får vi ta en annan gång och prata om. Det finns en tredje där också, ja. Som av en händelse så kommer det ut en till Dynasty-skiva. Och den kom redan häromveckan på Ginza. Och det är den alternativa utgåvan av Dynasty. Vad är det för något? Jag vet inte vad det är, jag vet inte varifrån det kommer, jag är bara förvånad över att den finns. Och den innehåller ju ett gäng extra låtar och demos. Vi har ju listan framme just nu, så att vi ser ju liksom att det finns många låtar. Men är det något officiellt då eller någon det tror jag inte. Jag tror inte den är officiell. Oj, jaha. Är det som Melody Line-grej så här lite? Ja, jag tror att den är lite så här grå. Du vet, det är lite grann som de här radioinspelningarna som finns, som man brukar kunna köpa på Ginza. Ibland kan du köpa... Men den från 88 har ju hamnat på Kiss officiella sida på Spotify. Ja, men frågan är det så? Eller har den bara halkat in där utav misstag? Det vet vi inte. Ja, men de styr väl själva om vad som ska läggas upp där. Ja, vem är det som styr Spotify? Någon har godkänt att den har hamnat där i alla fall. För jag hittade den och jag varit jätteförvånad. Vad är det här för någonting? Och den står så senast i release också. Ja, jag kan säga så här att när det gäller ett band som Sweet som har jättemånga bootlegs och även sådana här radioinspelningar. Det finns ju många som helst på Spotify. Och jag tror inte att skivbolaget har sagt okej till något av det här överhuvudtaget. Men ligger de under artisten Sweet då? Eller? Ja, eller The Sweet. Sweet eller The Sweet. Så det finns massor. Och en del är riktigt bra grejer och en del låter inte det är lika bra. Det är väl bra att de är tillgängliga i sådana fall. Det är precis. Och på CD också, det som jag gör. Finns inte på vinyl. När kom den här Kiss Alternativ Dynasty? Den kom veckan innan lön, den 16 om jag minns rätt, maj. Så att det är lite coolt i alla fall.
har vi mer för kul här vi kan prata Har om? du beställt den? Du svarade inte på den frågan. Har du beställt den? Jag kan inte sitta här i podden och säga att jag har beställt den. Det förstår För du väl? du har gjort det. Du har gjort det, okej. Ja, Jag vet ingenting om det där, Marco. Jag vet ingenting om det där du pratar om nu. Du behöver ditt knark där, om man säger så. Sen har vi en person som vi känner som vi kanske behöver samla in pengar till och det är Erik Singer. Vad har hänt där? Hans hemsida har nämligen gått ner för han har inte betalt domänavgiften. Ja, men då har han väl missat ett mejl så det ordnar sig. Det brukar finnas en karens på 6 månader innan det händer någonting. Vi ska inte lägga ett bud på den och sen vara generösa och ge den tillbaka till dem. Den är låst. Man är skyldiga att låsa den ett tag. Om man har missat betalning och sånt där. För de brukar bolag, det gör de till mig också med de adresser jag har registrerat och att de skickar en påminnelse och frågar är det här rätt så att när räkningen kommer så kommer den rätt så att du inte missar det. Och det är alltid 3 månader innan domänavgifterna ska betalas, då brukar de här påminnelserna komma. Ja. Så att det kommer nog ordna sig. Eller så kanske han håller på att lägga ner sin karriär. Jag har gått till pension. Ja, sen kanske ska använda sitt dopnamn istället. Det är sånt där man inte vet. Då har vi betat av Tommy Thayer, vi vet att han har hållit på att välgöra. Vi har pratat om Dynasty, vi har pratat om det enda som Erik Singer har gjort, eller snarare inte gjort. Ja. Och då kan vi fundera på, vad sitter Paul Stanley och gör på dagarna då? Jo, han gör 2 grejer. Dels så har han varit och målat igen. Och det en jättestor tavla. Jättegigantisk. Visst är den fin? Ja, den är jättefin om man gillar kastrullock och sånt här som man använder som mall. Så att den är jättefin. Men nu vet ju de flesta att jag är inte så fascinerad. Det är snyggt, hans färgval. Sen kan man ju diskutera det andra. Men det är väl snyggt. Den är stor också. Ja. Och så där har det väl kommit in en krona eller 2. Det han också har gjort är att... Är den såld redan då? Ja, den där är ju såld. Men det finns annat som inte är sålt. Hur vet att den är såld då? Du får gå in på galleriets hemsida och titta. Ja, hur mycket gick den för då? Vet du det? Det vet jag inte, för det står inte. Men en krona 50 i alla fall, minst. Ja, det var ju prisvärt i sådana fall. Då hade jag nog kunnat tänka mig att köpa den. Ja. Det som man också sitter och drar in pengar på, det är ju... Jag vet att jag har funderat från gång till gång om hur det går med Paul Stanleys sönderslagna gitarrer. Säljer man dem på varje konsert eller inte? Och nu fick vi ju faktiskt reda på att det fanns 60 gitarrer som han har slagit sönder. Som de inte fick och, sålda? Ja. Där ser och så Keith LeRoy och Paul Stanley har suttit på Kiss-lager. Det låter ju det, lager. Ja, det är deras Vault de går in där och tittar vad som finns där och vad ska vi plocka fram och så visar de till oss vanliga dödliga. Så här, titta vad vi har här. Ja. Och jag undrar om de har haft rea, för det har jag inte tagit reda på. Men det borde de väl göra om de har 60 stycken som bara ligger där och skräpar. Ja, risken är kanske att du inte behöver. Det är för att många kanske har tänkt sig att det finns ingenting och så ser oj, det där måste jag ha. Ja. Så att han tjänar nog en jävla bra hacka på det där. Ja, en krona eller 2 i alla fall. Sen hoppas jag att Keith LeRoy får en slant också, för att han har ju varit duktig här nu och tagit fram alla grejer. Han har ju haft det så bra med Kiss där så att han har fått bra betalt. Han är anställd, han behöver inte ha mer. Det är ingen provision eller sånt där. Han gör sitt jobb. Ja. Undrar vad hans månadslön är. Han är mer än vad du och jag har i alla fall. Du kan ju ringa dit och förhandla, jag är billigare än Keith. Jag kan göra ditt jobb. Jag har haft fanclub från 1986 till 1983. Jag vet vad jag håller på med. Du kan ju göra det för att Bernt söker ju jobb. Han fick ju dystert gå senast där. Men jag sa till dig att se positivt. Det var inget bra ställe, Bernt. Det var inget bra. Nej. Du mådde inte bra där. Nej. Det var ju lite så det var. Men det var trist. Och det var ju tur att du hade en vecka Mello därefter också. Sen så att du fick avgifta dig från det där. Ja, så att fortsätt.
Ja, jo, nej, så att det var Keith LeRoy och Paul Stanley har gjort. De har suttit på lagret och rensat. Och Paul har suttit och skrivit sin namnteckning på allt som går att sätta namnteckningar på. Det finns Jag såg en häftig bild på en norsk. Vad var det? Var det guld eller platinum på? Ja, det var The Elder. Ja, det sålde den så mycket där. Ja, både Keith LeRoy och jag varit så här. Oj. Ja, men varför förstod norrmännen vad vi övriga inte förstod? Och varför låg den på Kiss-lager med trasigt glas och allt sånt där? Och varför fanns det en Paul Stanley-autograf på den? Ja, den hade han väl skrivit dit i efterhand för att nu ska han ju sälja den till någon norrman. Han tänker att det finns säkert norrmän som behöver den där på vägen. Nils, hör du det? Du gillar ju det äldre så att fram med plånboken. Sen behöver han ju bara leta rätt på resten av killarna och jag tror att de ställer upp där och sätter en kråka på. Sälj nöjesparken så har du pengarna till den där skiten. Ja. Nej, jag var bara förvånad att den sålde så mycket i Norge. Ja, vi får fråga det var väl ingen försäljningsframgång i Sverige på den skivan? Nej, alltså jag borde ha kollat upp om den låg på några listor, men jag tror vi lärde oss efter soloalbumet att man ska inte ha för höga förväntningar. Nej, inte på sikt i alla fall. Första dagen när de kom ut, då hade man förväntningar, men det där har vi ju pratat om både. Så tog man sig hold your horses som det heter. Ja, liksom en liten grej här. Det här är en liten filmsnutt ifrån någonting som heter Kiss World Museum som ligger på The Rio Hotel and Casino i Las Vegas. Vi har en liten snutt som en person har spelat in när hen har varit där. Vi tittar lite på den. Och det som jag tycker är otroligt intressant med den här lilla snutten som vi nu tittade på, det är ju att det är så in i helvete mycket Gene Simmons grejer. Och jag undrar,
vet du, Marco, har han tömt hemmet nu? Har frun sagt att nej, får du fan med flytta ditt bråte? Det Nu ska jag ha vara ett hus. från hans privata samling. Det ska vara det. Mycket av det. Men det som har blivit kritik på, och det kan jag hålla med om, att det presenteras på ett väldigt dåligt sätt. Det finns ingen, utav de som har besökt den allihopa, alla blir imponerade, men det finns ingen historik, det är bara att man har slängt in alltihop och du får ingen känsla för sakerna. Nej, och det ser man här, för att det ser mer ut som ett collage än som ett museum när man tittar på det påminner grejerna. lite om leksaksmuseet som låg på Mariatorget, där de hade vissa saker och sen hade de här skåpen fullt med saker som inte har någon historia. Det kan finnas hur mycket roliga saker som helst, men det finns ingen information. Eller om du jämför med naturhistoriska innan de började göra, för då hade de ju djur uppstoppade i de här. Ja. Där står bara svenska namnet och ett latinskt namn och ingenting annat. Nej. Och du får ingen, det blir ju noll känsla tills de gjorde om alltihop, och då var det ju det här första delen med Valmuseet de gjorde om, och Leksaksmuseet gjorde också om då. Så att det blir bättre. Så att, den är tråkigt uppbyggd tycker jag. Men frågan är fortfarande, är det allt Simon Sander som de har tryckt in? Jag tror inte här? det är allt som har fått plats där, det tror jag inte. Han har nog säkert något hemma som han vill gosa med och titta på. Och sånt godbitarna. Jag tror att Gene Simmons är en samlare i grunden. Han älskar att samla för att han ska ju ha allt som kommer, han vill titta på det. Och det handlar inte om att han ska stämma någon eller sånt här, men han vill ha det och se på det. Ja. Han är en samlare och han skulle passa bra i vår samlarserie. Ja. Nej, för han har ju samlat på serietidningar en gång i tiden. Han har börjat tidigt. Så att han har den ådran, samlarådran. Så han är i samma garderob som Clifford och Per Strid, som man kan lyssna hittills på i vår samlarserie. Då. Med flera kommande skulle jag kunna säga också. Ja, det kommer flera faktiskt där. Ja, då fick vi inte riktigt svar på den frågan, men ändå lite grann. Ja. Sen om vi går till nästa nisse här, det är ju Bruce Kulick. Han håller ju också på med lite pyssel. Och det här kanske du vet mer om än vad jag vet. Han gör ju 3 stycken framträdanden typ nu i Finland. 2 Guitar Clinic och sen en festival som han är uppe på. Men varför åker han bara till Finland? Han skulle ju kunna komma hit. Det vet jag faktiskt inte. Jag kan inte svara på den frågan varför han är exklusiv till Finland. Och Finland har ju, Kiss Army Finland har ju gått ut och sagt att han är exklusiv, för det är det enda han gör i Europa. Och det är lite synd att inte Kiss Army Finland tog kontakt med Sverige. Men det kanske var att de var rädda att folk inte skulle komma. Nu är det på en jävligt dålig dag. Det är måndag. Det kanske är bara att det var där han varit efterfrågad till de spelningarna också, så att då har det passat. Och, eller att det var där han hade en lucka helt enkelt, och det var ingen annan som kunde hänga på luckan. Han har ju svarat på någon fråga där, och då har han sagt att han var presenterad först kliniken, och sen vart han presenterad att det fanns festival han kunde spela på med ett band. Så jag hade gärna sett, hade konsert och klinik varit i samma stad, då hade jag nog åkt faktiskt. För att gitarrkliniken måste jag säga,
Jag tycker han har gjort så mycket videos så att de där kan man klippa ihop, så har du för Fasgatan nästan 2 timmars program med honom förklarande om olika men saker. då får du inte se och lukta på honom heller. Så att, Nej. Och sen blir det ju de här Q&A att de kommer få av publiken. Ja. Men jag pratade med Marie Karlsson och Johan Flygare igår för de är kväll. ju två av dem som är där eller har varit där. De trodde att du skulle åka dit och då sa nej, Bernt har tagit bort det. Och så förklarade vad som hade hänt och då förstod de ju det. Ja. Så att jag sa att han var sugen, men det han fått flytta på. Och då så sa hon så här, ja vi ska ställa frågor, jag har ingen aning vad det blir, vad ska man ställa? Och då sa jag, det är synd att man inte har någon som Alex Bergdahl som vi hade på andra Kissing Time som ställer de här jätteintressanta frågorna och där Bruce till och med säger, jaså, var det så? Okej. Det har jag glömt. Och det tycker jag, då blir det roligt för då får du oväntade. För han tycker ju om att berätta om sin kisstid och han är ju stolt över sin kisstid. Och det ska vi inte ta ifrån honom. Han ska vara stolt för den tiden tycker jag. Och där har vi ju, det är ju grejer som han har pratat om i flera intervjuer. Det är ju hans memoarer som han håller på att skriva på också. Och sen även en ny soloplatta, men vi vet inte mer än så. Vi vet att de är, vad ska man säga, under produktion. Eller under det vi skulle kunna göra reklam för här också, det är ju senaste Roger-avsnittet där Roger går igenom alla spökmusiker som har varit med i Kiss. Just det. Och det roliga som man kan säga när jag klippte och när vi pratade samtidigt när vi spelade in den podden, det är att samtalet går från att jag var spökmusiker, vi förstår inte varför man har gjort och så, man har blivit bortklippt och sånt där. Men vi har ju kommit fram till att det har ju varit en tillitsfråga till slut och det var ju det som avslutades med att tillit är någonting som har saknats i Kiss och direkt när 2 personer kom in så finns inte den och när Bruce var med då var det väldigt stenhård tillit faktiskt där. Ja. Då var det väl bara Gene Simmons som svackade lite hit och dit. Så att det är intressant. Men Bruce har ju sagt i en ganska färsk intervju, jag tror att det är för en finsk poddstation, att han trodde ju att hans engagemang i Kiss det skulle vara kanske 3, max 4 år. Men det var ju mycket Varför trodde han så lite då? Då får man lyssna på den finska podden och sätta på sig sina finska hörselöron. Jag tittade lite, jag tyckte han inte ställde några frågor och jag tyckte bara i början att Bruce bara malde på där. Men han kanske ställer frågor sen. Jag får nog engagera mig och titta på det. Du får ta ett varv till helt enkelt. Okej, då ska jag titta på det. Och sen har vi ju Gene Simmons som jag är lite överraskad över, för att när vi såg honom på Dalhalla så tyckte i alla fall jag att han såg lite trött ut. Men det har ju visat sig att det var han ju inte. Men han har gått på träningsläger, han har käkat testosteron och grejer. Så han är, nu jävlar vad han är igång. Men han är ju den mest nojiga av dem allihopa för att liksom turnédräkten hade väl knappt kallnat förrän han gick ut och sa att nu ska vi ut, nu blir det åka av. Ja men nu glömmer du bort en sak Bert, han kämpar ju mot åldern. Åldern kan man inte göra någonting och när man är där och jag kan göra en referens faktiskt till min mamma som nu börjar närma sig 80. Ja. Och som är jättebesviken att hon inte orkar. Alltså, men herregud, du är 80, man blir trött om man gör så. Ja, men jag vill inte acceptera det. Jag ska kunna göra det jag vill. Och du förstår, då blir det. Och jag tror att det Gene tänker också. Att han vill göra medan kroppen funkar. För att jämför jag med min mamma så när hon var i den åldern som Gene, då tänkte man inte på att hon var över 70. Nej, överhuvudtaget. Och inte min pappa heller, jag tänkte inte på det. Idag så är det så att nu är de gamla. Och gubben han börjar närma sig 90 och det syns. Det syns på då. Att de här senaste åren, det har gått fort. Det är sorgligt för att jag är en kraftig motståndare mot, vad ska man säga, inte mot ålder, för det är jag inte, utan tvärtom, utan jag är en nyfiken jävel som vill hänga med så länge som det går. Jo. Och slipper kroppen
ta slut och dö, då är jag den som är mest tacksam överhuvudtaget. Men det är kanske en annan podd vid ett annat tillfälle. Ja, men det man ska tänka på, så länge man har huvudet och man kan prata och tanken och allt det här, då ska man vara klar. Kroppen kanske inte hänger med. Och jag tror att det är det Gene Simmons passa på nu, för att det han är idag och sen när han börjar närma sig 80, det är en jävla skillnad. Då är det någonting annat. Och vi män, när vi börjar närma oss 80, då är det inga skuttjupp och hopp hit och dit, och då är det lite stelt. Och det kan bli konsekvenser och grejer utan alltihop. Jag kan förstå det. Den här turnén i alla fall, som började med en testspelning i USA. Den kanske vi har sett. Har vi inte sett den så kan vi se en snutt nu. See if you know this one. Here we go. Och här har vi ju välgörenhetsfarbror nummer 1, Tommy Thayer, som gäst. Och då gick ryktet igång direkt, men han ska med ut. Nej, skulle han inte. Han är en god kompis. Gick ryktet igång på en gång att han ska med ut? Ja, för fan. Jaha, det är klart han ska med. För det var ju det här snacket som vi hade. Nämligen just det, innan just det, med Erik Singer också. Ja. Men Erik Singer får ju ta hand om sin domän först innan han kan åka ut på turné. Han får inte göra någonting för han betalt domän. Han kan ju inte kommunicera utan sin domän, såklart. Okej. Men det som nu Simmons går ut med, det är ju att för det första så verkar det vara som att han har ett öppet sinne för vilka låtar det ska vara. För vi hängde ju upp oss på att det bara var Kiss-låtar på den här testspelningen i USA. Men han har ju sagt i en intervju ungefär som så här att vill du sjunga hos mig för den vägen ju, så varsågod, här är mikrofon, sätt igång bara. Ja. Och då kan för er som så att vill vi höra Firestarter i Dalhalla, ja men då är det bara att be om en mikrofon och så går vi upp och så. Har du pluggat på den nu då? Nej, men det är tid kvar. Ja, okej, bra. Så att vi liksom är beredda. Om jag säger så här, det jag har sett så vart jag lite besviken för att jag har ingenting emot Ace of Space. Den är en jättebra låt och den är alltid det bra tillskott överhuvudtaget. Men han har en stor låtskatt. Han har gjort så mycket låtar till Kiss. Han har sina egna låtar som han har gjort. Och jag tycker han skulle kunnat plockat någonting mer från Asshole. Sen finns det många som tycker att det är en pissskiva. Det spelar ingen roll. Han har gjort den skivan och det tillhör honom. Han skulle kunna spela någonting för att de som ändå är på Gene Simmons, det är hardcore-fansen. De flesta vet det. Det ser du på Dalhalla. Vilka som har köpt biljetter. Det är alla vi hardcore-fans.
bjud på någonting speciellt. Då skulle jag Firestarter kanske inte är den roligaste sången, men för bara höra den och han skulle sjunga den, det skulle vara lite roligt. Bara lite några fraser, det skulle vara en rolig grej. Men och sen har Dalakuller, så här yppiga Dalakuller där bredvid som står i bikinis. Då är det videon i liveform och vi skulle vara lyckliga. För att han måste kunna bjuda på sin egen låtskatt, tycker jag. Så att vad du säger är att ropa inte Ace of Spades. Gör inte det. Ingenting sånt. Ingenting som inte har med honom att göra. Vi har ju Fits Like a Glove, spelar den. On the Eighth Day. Alla de här låtarna som han har gjort. Ja. Du har ju det här som Almost Human. Och Karisma. Ja, Karisma. Det är så mycket låtar som han kan spela ändå som vi kommer digga. Och får vi bara höra de här klassiska Gene-låtarna så kommer vi vara jättenöjda. Vi behöver inte höra... Han kan sjunga till och med Parasite, tycker jag, fast det inte är hans låt. För det har inte Kiss spelat på jättelänge, så den kan han göra. War Machine behöver han inte göra, för den har jag sett till dödläs. Inte God of Thunder heller, det behöver jag inte se, för han ska inte dregla eller någonting. Vi kommer ju komma till War Machine om en stund. Jag teasar lite grann redan nu. Okej, då. Men det som jag tycker, ska vi stänga Simmons där och gå till något ännu tråkigare? Ja, vi stänger sig. Nej, men det är positivt. Vi förväntar oss en jättehäftig show i Dalhalla. Oavsett hur många det blir så tror jag det kommer bli häftigt. För att de som vi kommer vara där, risken är att vi känner varandra allihopa på något eller annat sätt. Har vi träffats, de har nog kanske lyssnat på oss. Vi har många vänner där som vi har lärt känna väldigt väl. Så att det kommer bli en jättetrevlig afton med vänners lag och alltihopa där. Så att det kommer bli jättemysigt. Eller som munterjöken Roger Nilsson sa, 997 stycken av oss. Ja, och då har vi ju klarat av nästan alla Kiss-medlemmar, men vi har en kvar. Ace Frehley. Vad har Ace Frehley gjort sista tiden? Jo, han har fått samma hobby som jag har fått. Nämligen fila fötterna. Och det gör man inte själv, utan då finns det alltid någon som vill fila åt honom. Och det är klart man ska göra det med hela familjen. Så att här har vi herr och fru Frehley. Fullt fotfilandes. Men det är inte allt han gör. Utan... Men får jag bara fråga, varför menar du att du har samma hobby som han? Jag har fått en fotterapeut som tittar på mina fötter och säger att det här kan vi göra bättre. Ja, är det något nytt datingprogram du är med i eller? Vad är det här för? Jag tänkte Ace var ju där med sitt sällskap och du är där. Vi gräver inte djupare där. Jag kan varken bekräfta eller dementera. Nej, det är som vanligt när det är något lurigt, då vill inte du bekräfta. Alltid när det är lurigt så är det ingen bekräftelse. Ja. Och sen är det som så att han faktiskt fortfarande är ute och turnerad i lilla livet. Ja, det är han. Förlåt? Ja, det är han med lite bra spelningar och lite låga spelningar. Men den 25, vilket antingen har varit eller kommer att hända, och jag gissar på att det har varit. Det har varit. Det har varit. Bra, då vet jag att det har varit. Nämligen den 25 så hade han en intressant spelning. Inte bara med en av mina gamla idoler, Aldo Nova, som var jättestor i början på 80-talet, utan ett visst band som vi har pratat om förut. Vilket band kan det vara, Marco? Var det Slaughter som skulle ut på turné med honom? Precis. Så att de tre... Vem är störst utav de tre då? Det är det här som är så märkligt, för jag har ju sett klipp både med Slaughter och även med Aldo Nova. Och de har ju båda blivit nostalgiband. Ja. Hör och häpna. Aldo Nova jag har sett ett klipp med Aldo Nova här nu. Och var det basisten i det bandet spelar för glatta livet, så alla andra står rätt så stilla, men basisten är igång, eller om han är kompgitarrist eller vad han är. Ja.
han har sett för mycket på Kiss-shower från 75 tycker jag. Så att han borde lugna ner sig lite för det ser lite roligt ut där. Men tänk så här, så länge som man orkar så orkar man ju. Ja, inte så länge. Men jag satt och tänkte på Aldo Nova. Hur många skivor gjorde han? Var det Jag har 4 eller om det är 5 som är han gjort så många bra. skivor? Du, han har gjort fler, men jag har inte koll på de sista. Okej. För jag vet att jag köpte de 2 första. Det var den här med de här Fantasy Monkey on Your Back. Det var väl den första. Och sen är det på andra. När han ändrar stil och blir väldigt mycket poppigare kommer jag ihåg. Ja. Där han står på någon så här. Den är rött omslag och det är solsken och grejer och sånt här. Den är ganska välkänd den också. Ja. Men det har kommit mer. Jaha, och han gjorde ju någon 2.0 utav första skivan också vet jag. Den har gått mig i spåret det var bara för mig så här, varför då? Den var ju så bra, det behöver du inte göra. Ja, nej. Rör ingenting. Nej, det är som med filmer när man gör nyinspelningar. Rör ingenting. Kommer de göra många spelningar tillsammans eller är det bara en? Det här är bara den jag har koll på för jag tyckte att den var så pass intressant. Så att, ja. Och det är bara de som är, det är de 3 akterna. Det är de 3, ja. Och jag tycker att det är ju väl värt att titta på den spelningen. Ja, den hade varit rätt så rolig men den hade nog inte dragit någon stor publik i Europa. Slaughter är inte så stor i Europa. Nej, för ingen som vet vilka Slaughter är. Och inte Ace, ingen utav dem är... Men det hade ju varit en rätt så häftig sådana ställen där man tagit 1500 pers hade ju gått väl och haft som en klubbspelning. Det hade varit ett roligt koncept för det hade jag kunnat titta på faktiskt. Sen har vi ju ett gäng till som har gett ut en platta. Jag är osäker på om den här finns fysiskt, men den finns definitivt digitalt. Ja, det är digitalt finns det, om det är den du tänker på som nu. Vi pratar förstås om Reggae Kiss och deras platta Alive. Och det är Alive med utropstecken, självklart. Och med rätt typsnitt också. Väldigt skön platta faktiskt. Jag har haft den på... Och om man nu gillar Reggae Kiss så funkar det. Men jag har förstått att det är många som har lite svårt med det här med reggae. Utav våra Kiss-fans ute i byarna som inte riktigt har fallit för det där. Så jag är en allätare utav stor. Så för mig var det inga problem. Jag tycker det är jättesköna versioner för att det är blandat med ska på den 3:e skivan som kommer det här. Och jag tycker det är jättesköna versioner alltihopa. Så att jag har lyssnat på den i butiken och haft på. Och många av mina kunder tycker att det är rätt så skönt. Och så säger man, det är Kiss-låtar. Är det det? Men det här är inte Kiss, nej det är inte Kiss, det här är Reggae-Kiss. Så den har gått i butiken så att den har jag sålt in till några så att de har, men det där måste jag kolla upp så att det är lite roligt. Du får väl helt enkelt skaffa en liten sån här skivhylla i hobbybokhandeln så att
Så att man kan köpa lite Ja, det är Ready så Kiss jävla och... trångt och det ska skaffa så mycket nya färger in där nu också. Och det är så jävla trångt så jag håller redan på att planera här nu som vi brukar göra varje sommar. Vad ska förnyas och modifieras till hösten och ommöbleras och det är trångt. Det är trångt. Men jag har fått in några nya t-shirtar i alla fall som har kommit från vår t-shirt. En Gene Simmons band t-shirt som var snygg och sen är det en Ghost t-shirt som också kommit som var väldigt snygg som finns. Så att ibland kommer det så här från de här t-shirt-leverantörerna olika och då valde jag de trycken för jag tyckte de var lite roliga. Och hur är det där? Om man inte bor i Stockholm, hittar man de här även på hemsidan? Ja, de finns på min hobbybokhandeln.biz eller .se. Så kommer man till där. Och det kommer, om man trycker på SE så kommer det först någon konstig, för det är min kompanjon. Han var IT-kunnig en gång i tiden men nu för tiden är han inte så duktig så nu vet han inte hur han ska få bort den här förflyttelsen för det står att du kommer förflyttas till en annan sida. Det är helt normalt men... Ja men det är väl lite modernt att bli förflyttad. Ja men det ska inte stå så. Man ska bara gå och smyga automatiskt in i en annan shop men det... Men jag får nog själv titta på det här en vacker dag. Hur löser man det där? För att han var jätteduktig IT-kunnig men åldern har väl tagit ut sin rätt på honom också. Nu för tiden är det väl mer att han ska inte röra apparater med ström i för det brukar gå sönder. Ja, men det är ett bra sätt att få omsättning, få någon leverantör att bli glad. Nej, det är bara en kostnad. Det är ingen omsättning, det är bara en kostnad för då måste du köpa en ny apparat. Det är bara en omkostnad. Det finns ingenting positivt med det. Så att så är det. Sitter du fortfarande och väntar på Magic-boken? Ja, han har ju inte sagt att den inte kommer. Nej. Men vi tror inte att den kommer, men han har inte själv gått ut och sagt det i alla fall. Nej, men det har ju hänt lite saker för att jag har väl försökt att vara positiv och tänkte att ja, men det där fixar han tids nog. Det är svårt och jobbigt och ju längre det dröjer så tappar man bort saker. Men nu har det ju tydligen hänt saker som gör att jag ska inte säga att inte boken kommer att komma ut, men saker och ting hamnar i ett helt annat läge. Och det är ju att han har tappat rättigheterna till, jag hoppas de flesta vet vad vi snackar om nu, Red Room-serien. Tidig fotosession från 74. Ja. De har funnits med i poster, en del av dem. Andra har vi sett som torsdagsbilder på vissa kissgrupper och så vidare. Men det är de här som man bara, man blir så... Det är läderkiss. Ja. Innan de blir det här som vi pratade i ett avsnitt tidigare om, innan de blir discokiss. Ja. Och nu undrar de som inte hörde på det avsnittet, vad fan menar de har aldrig varit disco? Lyssna på det. Så förstår man vad vi menar. Om man inte har hört på den så måste man lyssna på den. Ja, diskot kom i Kiss redan 74. Ja. Jo, den här Magic-boken. I och med att rättigheterna har ju då försvunnit för den här pojken, Magic-författaren, så finns det nu människor som går ut och spekulerar i att den här boken kommer inte att kunna ges ut överhuvudtaget och då är vi inne på att den är en bedrägeri. Det vill säga att han har vetat hela tiden att det inte är möjligt att få ut den här boken. Jag vill inte spekulera i det, men däremot om den här Red Room-serien, om man har tappat rättigheterna till att få lägga dem i boken, då är man ju ganska torsk, skulle jag vilja säga. Men då är det ju den här saken jag har spekulerat länge i. Efter att han fick pengarna, han fick väldigt mycket pengar på sitt konto med crowdfunding, 2,5 mille behövde han få in. Och jag förstår inte riktigt varför han behövde få in så jävla mycket, men det var så mycket han fick in ungefär. Och där har ju den största kostnaden varit bildrättigheter. Och när han fick in de pengarna, då har det säkert blivit att de som haft bilder blir giriga. Och det har nog varit det största problemet, akilleshälen för honom. De vill ha mer. Och sen har du ju fått nästa dust som har kommit. Det är det att alla kostnader har ju ökat sedan dess. Inflation. Och den inflationen har ätit upp totalt så att
när han gör den här boken, han kan ju glömma att han har vinst, och har han förbrukat vinsten redan, då är det kört för den boken. Ja. Och det som amerikaner brukar hålla på med, det är sån här grupptalan. Och det är det som verkar vara det som kommer att hända, att någon tycker att nu är det jävligt tråkigt det här. Så att man vill åtminstone försöka få tillbaka någonting av de här pengarna. Ja, men det har jag ju pratat om länge. USA är ju så känt för att man stämmer om man får hett kaffe eller om man får fel läsk i en mugg som man inte skulle ha. Det var socker i den här och det skulle vara en diet coke och så var det en vanlig coke, och då stämmer jag. Nu har jag blivit tjock tack vare er. Men varför har det inte hänt någonting här? Det är det jag undrar. Ja, och jag tror att det är nu det kommer att hända saker. Så att den här frågan kommer åtminstone jag att bevaka för Bandjournalen framöver. Bra. Jag har 1 och 5 innestående där. Ja. Ja, får vi se. Jag tänker inte åka till USA och knacka honom för 1 och 5, men skulle jag vara i krokarna så kanske jag gör något dumt på hans brevlåda i alla fall, som de brukar göra i sådana här filmer i USA. Ja, det finns väl de som bor närmare som han kan få ta hand om brevlåda längre. De kan göra det, så att det är fy-fan-skotten. Han har ju förstört så många, som Per Strid tog upp också, att han förstörde det här med crowdfunding inom KISS-kretsar, att det är väldigt svårt att få ett förtroende och tro på det. Då måste det vara 2 stabila personer från början som har ett förtroende som kan gå ut och göra den saken. Ja, och där har du det som jag har pratat om i flera KISS-poddar på sista tiden, nämligen det här med tillit. Ja. Och det handlar inte bara om mellan medlemmarna i bandet, utan det handlar även om tillit mellan fansen. Ja. Kan jag lita på dig? Ja. Och inom KISS-fansbranschen, om man ska kalla det för det, så har det alltid funnits en väldigt stor tillit. Det har liksom jag har aldrig blivit ifrågasatt till exempel, eller någonting sånt, utan det där har man kunnat lösa. Är det någonting jag har köpt? Men de har lite problem över det där. Det är ju han som sabbar för YouTube och så har vi han som sabbade för böcker, och så finns det andra sabotörer och i knäppjökar där borta. Det är ett land, så att det kanske inte är så konstigt att 50% röstar på Trump, men det ska vi inte gå in och väcka politikern Bernt där, så att fortsätt med nästa nyhet istället. Bryan Adams, väldigt välkänd liten sångförfattare, sångare, musiker. Creatures of the Night. Oj. Jajamän. Han har tydligen egna demos på låtarna som han skrev till Creatures of the Night och Killers, som han håller på att dammar av och ska ge ut. Jag vet inte hur han tänker, jag vet inte hur resonemanget är, men låtarna har ju funnits att leta rätt på typ på YouTube och sånt där, men nu har han varit och fipplat med dem. Jaha, vad det roligt. handlar om det är War Machine, det är Rock'n'Roll Hell, det är Down on Your Knees från Killers-plattan. Så jag är väldigt nyfiken på vad som kommer att hända och när det händer och var han slänger in dem. Man kanske har en Rarities-platta som de där åker in på. Alltså, då får vi se vad som händer där. Det kan vara lite häftigt, för det där var ju precis innan han fick sin eget stora genombrott i sin solokarriär. Precis. Hans första skivor är bra faktiskt. Sen tycker jag att det blir lite för mycket ballader och soft. Jag vet. Annars är han en väldigt bra artist. Det kan vi inte ta ifrån honom. Han är duktig. Ja. Jag har en nyhet kvar. Har du någonting som du känner att
men det här måste vi nog kanske ta upp. Nej, det är... Nej, Nej, men då- ingenting speciellt. Ingenting, Nej. ingenting som jag känner att det är någonting viktigt sådär. Nej. Ja. Är det någonting du tycker att jag ska ta upp? Är det du Nej, påstår nej. att Jag vill ska- bara vara säker. För det har hänt förut att jag har sagt att och så önskar vi alla en trevlig helg och en trevlig kväll. Nej. Det är ingen fara på det sättet. Så att nej, jag har ingenting som jag vet som har Nej. hänt eller kommer hända någonting speciellt sådär. Nej. Ja. Nej, men då går vi till Bandjournalens sista nyhet. Och eftersom vi redan har pratat jättemycket om Dynasty eller Dynasty, det finns ju så många uttal på den där, så har det kommit ut en ny version som ingår i soundtracket till en film som kom ganska nyligen som heter The Fall Guy. Och innan jag började gräva i den här tänkte, vad fan är The Fall Guy? Jo, det fanns en tv-serie i början på 1980-talet som hette Stuntmannen, som i sin tur hade att göra med en film som kom 79-80 som också hette Stuntmannen. Men, och då tänker man, varför nämner Bernt det här överhuvudtaget? Jo, för att det fanns en producent till tv-serien som hette Glenn A. Larsson. Och de i vår ålder vet vem Glenn A. Larsson är. Och vet man inte det, då har man inte tittat på tv. Vem är det? Ja, jag tänkte nästan du skulle säga det. Vem är det? Har du sett tv-serien MacLeod? Ja. Har du sett tv-serien Magnum? Japp. Ja. Är han skyldig till båda? Han är skyldig till båda. Han är skyldig till Battlestar Galactica, den som kom i runt 80. Och han har producerat massor. Det här är alltså en filmatisering på tv-serien från 1981. Och den verkar många gå och titta på. Och i den så finns det en kille som heter, jätteskum stavning, men han heter Youngblood. Fast det stavas Y-U-N-G-B-L-U-D. Men så ska man stava till den. Och han har lirat in en ny version på I was made for loving you. Och jag föreslår att vi lyssnar en stund på den och så önskar vi alla en trevlig älg. Nej. Inte? Nej. Vad ska vi önska dem då? På det, men jag kan ju säga att Youngblood förknippar jag med någonting helt annat. Det är en gammal filmklassiker med Rob från Lowe 85. Med Patrick Swayze, de spelar hockey i Kanada. Det var jag förknippade. Det är kanske därför han stavar. Det är kanske därför han stavar på ett annat sätt också. Det är fullt möjligt. Okej. Men är du beredd? Innan vi lyssnar här nu på den här som du vill att vi ska lyssna på, så ska vi försöka göra det här till en återkommande grej här nu, så att våra lyssnare får bekräftat här nu i sina öron och tittarna också, att Bernt ska komma ut oftare med nyheter där han har grävt som han älskar gräva. Kan vi ta det och så säger du seriöst här nu till kameran och till tittarnas öron här. Vad kommer hända med Bandjournalen? Ja, och då är det som så här att ni kommer vara välkommen tillbaka till flera Bandjournaler framöver. Jag föreslog förstås att vi skulle köra det här dagligen. Och då sa Marco, det kommer aldrig att fixa. Och då sa jag det att vi kommer skicka det, då fixar vi det veckovis. Då sa Marco, det kommer du inte fixa. Det har jag ju inte. Varför säger du att jag har sagt så? Den är ju inte jag har sagt överhuvudtaget. Vad är det här för versioner du gör här, Bernt? Det här är ju förtal. I din fantasi så har du sagt det. Ja, i din fantasi. Ligger jag i din fantasi här nu också? Du anar inte. Ja, men en nyhet hade jag. Det är att vi har satt skräck i våra lyssnare här. Det var en som skrev på Kissnörs, nu kommer jag inte ihåg namnet, men han skrev att hans fru väckte honom. Han hade lyssnat på Let Me Know-podden och sen hade det fastnat Paul. Så att det är inte bra om vi skapar sådana effekter att frugan kommer väck. Vad håller du på med och drömmer om? Så att det var lite roligt tyckte jag. Så kan det vara. Ja. Då tar vi det här igen. Det är ju på det här viset att vi gör mycket poddar och jag har gjort väldigt mycket annat under den senaste tiden, vilket har gjort att Bandjournalen har ju förstås blivit lagd åt sidan. Men det som jag kan lova er, alla kära lyssnare, det är att den kommer att komma oftare och speciellt mer ofta än vad den har gjort just nu.
Så vi får helt enkelt se hur ofta ni pallar. Nu ska vi lägga in en grej här nu. Nu lovar vi ingenting. Det där är politikertal du håller och det märks att du är med i Vänsterpartiet där och härjar. Och så, du säger det ska komma. Det ska. Tagning 4. Nej, du behöver inte göra en tagning. Det är bara att säga det ska komma, Bernt. Inte så här, jag lovar. Inga sådana här löften. Det är blaha blaha. Det ska komma oftare. Då tar vi det en gång till. Jag ska klippa menar du här? Nej, det här ska du få se hur du är lurig här du, Bert. Så att det blir inga klippningar i det här. Det tror jag inte ett dugg på. Men det värsta är att när jag säger det här så kommer han inte att klippa. Vi tar det här igen. Herregud. Jo, bandjournalen kommer att komma oftare än vad den har gjort nu. För att det som jag hör, och kanske du också Marco, det är varför får vi inga Kiss-nyheter? Händer det ingenting i Kiss-lägret? Jo, det gör det. Och det händer faktiskt massor. Det här som vi har tagit fram nu är bara en bråkdel av det som har hänt sista tiden och kommer att hända inom den närmaste tiden. Så att inom kort så är bandjournalen tillbaka med ett nytt avsnitt. Tills dess, ha en trevlig helg tillsammans med Youngblood. Tonight, I wanna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. And tonight, I wanna lay it at your feet. 'Cause girl, I was made for you. And girl, you were made for me.